Humöret vänder upp på börsen, hoppas vi i alla fall. Saab i fokus, och så ska vi snacka om både Norion, Nibe och Nvidia. Varmt välkomna till Börsfrukost. En kall men vacker måndag, det är den 17 november och jag sitter här med Daniel McPhee från EFN. God morgon. God morgon, Gabriel. Hur känns det? Vi har fått lite mer positiva tongångar på terminsmarknaden i USA också här efter en blandad natt i Asien och oro i förra veckan. Ja, men lite varannan dags börsen, vilket är ganska naturligt när det faktiskt är på de här höga nivåerna. Lite nervöst i Asien, liksom räntor i Japan upp och även lite svagare siffror från Kina. Men fullt naturligt, som sagt, multiplarna är höga, vinsterna är höga, investeringsviljan är hög. Då blir det lätt nervöst. Det blir nervöst. Vi kan väl titta på en VIX-graf inledningsvis. Vi var oroliga i fredags när vi gjorde det här programmet. Det har kommit ner oron lite grann i alla fall. När det gäller Japan fick man bland annat en svag BNP-siffra nu på morgonen. Dynamiken är ju att ekonomin vill ha stimulanser, men det är väl inte räntemarknaden som är orolig för hög skuldsättning. Dessutom storbråk med Kina efter uttalanden om Taiwan som gör att konsumtion och detaljhandel och reseaktier handlas ner kraftigt. Fast Retailing, H&M-konkurrenten med Uniqlo som största varumärke, är en av förlorarna. Men ett annat intressant bolag, eller huvudnumret den här veckan, är väl sannolikt Nvidias rapport på onsdag kväll. Till det kan vi lägga att vi går emot en normalisering av amerikansk makrostatistik nu när myndigheterna är öppna. Tankar om Nvidia? Ja, men de har ju verkligen slagit estimat och vinst, liksom intjäningsförmågan har varit mycket högre och bättre än vad marknaden liksom, estimerat under ganska lång tid nu. Så jag är övertygad om att det kommer komma in liksom en stark rapport om man tittar operativt. Men på de här nivåerna, på de här värderingarna, på de här vinsterna, självklart är det ju så att jag menar, om det är minsta lilla tecken på att investeringsviljan taktar av, ja men då blir det först ut i de här aktierna och då går det fort. Ja, vi ser en femårsgraf. Det är förstås en anmärkningsvärt hög kurva, hög och brant lutning. Viktigt tror jag att det här är finansierade. Det finns en oro kring AI-aktier att det är ofinansierade och lite vaga, långa order som läggs. Kanske vill man ha tydligare besked. Ja, och den oron är någonstans väl ganska känd, så den ligger kanske i kurserna. Det är ju svårt att veta. Ja. Men om det skulle liksom komma tydliga tecken på att det här tänker vi göra, som innebär att man bromsar ner takten, som du säger, oron finns redan, så att få en lite eld i den oron så kan det gå väldigt fort. Titta Novo till exempel, men det var ju enormt, allting går fantastiskt fortfarande. Tjänar brutalt mycket pengar, men aktien kan fortfarande tappa. Ja, vi noterar också under natten att Colombia köper 17, eller under natten till lördagen ska vi säga, strax efter midnatt kom beskedet att Colombia köper 17 JAS-plan utav Saab, varav 2 är 2-sitsiga, 15 ensitsiga. Det här är en order med 34 miljarder i ordervärde. Den var väntad och känd, men detta väntas ändå få positiva effekter på aktien, skriver Carnegie i en analys nu på morgonen. Väntad, känd, men ganska betydande får vi väl säga. Ja, jag menar, det är ju en bekräftelse också. Någonstans, de har väl en orderbok strax över 200 miljarder, det här var strax över 30 miljarder, så att det puttar ändå liksom siffrorna i rätt riktning och du får en efterfrågan som kan finnas under ganska lång tid. Om de tjänar pengar på just den här delen, tveksamt, men åter tillbaks till aktie och hur bolaget går. Ja. Vi kan väl nämna Nibe då, som handlades ner kraftigt i fredags, var ner hela 13%. Dina tankar om det, Daniel? Ja, men jag var faktiskt förvånad att det rasslade till så enormt. Det var mycket säljflöden där i fredags. Frågan är om det var några långsiktiga ägare som ledsnade eller om det är blankarna som liksom öser ut mer aktier för att fortsätta ha samma korta position. Men runt 30 kronor här, så ja, men det är klart att aktien börjar bli ganska normalt värderad för den typen av bolag med de kvaliteterna, det vill säga 15-20 gånger vinsten nästa år. Och vågar man pensla ännu lite mer än så än vad analytikerna tror, så blir aktien nästan till och med billig jämfört med mycket annat. Men frågan är fortfarande om det är annat som ska komma ner eller Nibe som ska stanna kvar. Här ser vi när jag bytte till 5 års kursgraf där, apropå vi pratade om Nvidia tidigare.
det kan gå väldigt fort uppåt och åt motsatt håll också. Ja, och jag menar, det är klart att Nibe har haft otroliga problem och det är ju, ser man ju vad som har hänt runt om i världen, det är inget konstigt. Men åter tillbaka, så att man kan ju liksom tycka att det är tjatigt, men varje gång så missar vi ju ofta att liksom, det kanske var multiplarna som var konstiga i liksom nästan 10 år innan det nu kom ner. Och det krävdes att räntorna steg, energipriserna föll tillbaka och att det blev stora problem i liksom andra delar av världen. Så att man förvånas alltid. Man upphör aldrig att förvånas. Klockan har slagit 9. Vi ska förvåna oss över lite kursutvecklingar nu. Ganska mycket rött om vi tittar i färgstaplarna, så inte någon jätteoptimism på Stockholmsbörsen som jag hade väntat mig. Saab verkar ligga i topp tillsammans med faktiskt Nibe bland storbolagen. Nibe upp 1%, Saab upp nästan 4%. Får vi se som ett styrkebesked ändå. En ganska rejäl uppgång på någonting som jag tror att många hade räknat med. Ja, men återigen, det symboliska värdet att få bekräftat att det finns en efterfrågan och så här stora order, det är klart att det betyder någonting kortsiktigt för aktien med flöden. Men fortfarande är aktien svår att räkna hem på de här nivåerna. Och för vinsten kommande år kanske inte det här är helt avgörande, utan det är snarare andra saker som avancerade system och Carl Gustaf som de säljer mycket av. Jag la in Volati i listan bland aktier. Skarpsynta tittare ser den långt ner till höger på skärmen. Upp 9,4%. Vi pratar om Saab, försvarsvinnare. Volati verkar lyftas fram som en sådan i en DI-krönika under helgen som är antagligen bakom den här uppgången. Några tankar kring bolaget eller aktien? Men jag är väl en av få som gillat Bokusgruppen sedan 40 kronor. Jag vet inte exakt vad det står nu, men väsentligt högre. Jag gillar liksom riktiga verksamheter, vanliga verksamheter som också har varit utdömda. Jag menar, folk pratar om vem köper en fysisk bok. Ja, ganska många tydligen. Och de har adderat till exempel brädspel och annat till sortimentet. Så folk verkar gilla det. Apropå brädspel så får vi ju lite nyheter från Embracer idag. Embracer som knoppade av brädspelsgruppen Asmodee här om året. Nu knoppar man av Coffee Stain, delar upp sig och håller en kapitalmarknadsdag i eftermiddag 13.30 där man ska berätta mer om strukturen i den nya gruppen. Coffee Stain kommer födas med en nettokassaposition på 500 miljoner kronor, fick vi i ett pressmeddelande nu på morgonen. Kanske lite svårt tolkat, men på det stora hela positivt, eller? Ja, inte min bransch, men det kan ju skvallra lite grann om att det kan behövas en del investeringar framöver i den verksamheten. Men då är det väl bra att de börjar med livet med en stor kassa. Jag förvånas lite att Yubico handlas upp så pass mycket, 2,3%. Den nyhet jag reagerade på tidigare är att Patrik Tigerskiölds fru, Anna Tigersköld, har köpt aktier, men det handlar om ganska relativt i sammanhanget modesta köp, 2,2 miljoner kronor. Positivt signalvärde för en sektor eller en familj, Burefamiljen, där även XVivo och Vitrolife haft det lite motigt på senare tiden. Kan vi nämna att Tokmanni i Finland också var en stor förlorare i fredags som vi ska hålla koll på lite senare. Någonting annat du tycker sticker ut i rörelserna nu på morgonen? Nej, jag tycker att du sammanfattar det bra. Volati upp 8%, så att, och jag ser att det är en del fastighetsbolag som stiger lite grann. Annars är det väl ganska mycket så som det brukar se ut, blandat på börsen. Och mycket drivet av dagens nyheter och vad som vi har fått se i flödet som om ett par år inte har någon särskilt stor betydelse för vinsterna. Vi tar en titt på börspianot där vi ser tangenten längst till vänster. Den mest positiva är Saab. Här ser vi alltså storbolagen på börsen. Saab följt av Nibe i topp. Förvånar mig att Hennes & Mauritz handlas ner 1,1%. Jag har svårt att se någon genomläsningseffekt av att Uniqlo, alltså branschkonkurrenten, pressade så mycket. Den var ner 6,6% i Japan, men på väldigt regionala problem. Jag vet inte om det här är en faktor för H&M. Jag säger pass och får läsa Martin Blomgrens fantastiska analys på den. Det är ofta svaret. Kul ändå, Saabs rustning tilltar till nästan 5%. En bra dag för försvarsaktier. Vi går vidare här i programmet. Vi ska avsluta vår diskussion om rörande Norion, en nischbank eller en nischad bank som du har skrivit om. Har ju gått väldigt starkt på senare tid efter många års kräftgång.
Ja, både du, eller ja, många års kräftgång vet jag inte, men långt i historiken finns en otrolig kräftgång. Ja. Men senaste åren, vinsten fyrfaldigat sedan 2020, aktien är väl upp 300%. Men som du säger och vi var inne på, du och jag har faktiskt ganska pratat mycket om det, att återköpen har ju drivit på aktiekursen, vilket de har dels precis avslutat på 1,5 miljard och nu går de tillbaks och gör ett till på 1,5 miljard. Jag tog med mig en graf här där man ser vad jag kallar eller vad som kallas för räntenettomarginalen, det vill säga vad de kan kräma ut för vinster på deras utlåning. Och den har faktiskt hållit sig ganska högt och stabilt under den här tiden, där man skulle kunna tro att fallande räntor skulle pressa dem hårdare. Men de har fokuserat, de har halva stocken mot fastighetsbolag, vilket tidigare kanske skapat en oro och sänkt multipeln på Norion. Och deras betalningslösningar Wally går bra. Så att en vinstmultipel på 10 gånger, jag tycker att de kan förtjäna en högre värdering när vinsten är upp 15% i år, och det finns bra förutsättningar att öka den kommande år. Avslutningsvis då, jag introducerar den som nischbank eller nischad bank. Du skriver om det här i din text som man förstås kan läsa på efn.se. Vad är det för skillnad? Ja, men jag skulle säga att de har en nischade produkter. Nischbank kanske mer kopplat till privatlån, hur andra uppfattar det. Men nischat mot fastigheter, de har skalat bort, de har tagit bort delar av verksamheten och nischat på så sätt skapat bra produkter och fokuserat verksamheten. Bra produkter är också börsfrukost. Missa inte börslunch som också den ska vara nischad. Vi ska nämligen snacka försvarsaktier. Passar ju bra en dag som den här när Saab rusar vidare med 5,6% uppgång. Det var allt vi hade nu på morgonen. Tack för oss. Fortsätt hänga med oss på efn.se och i appen. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.